och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag håller på att fixa lite med håret, vi får se hur det blir. Alltså, vet ni vad? Idag är jag helt ensam hemma. Och kommer vara det en ganska bra tid framåt. Sebbe har nämligen sin första arbetsdag på sitt nya jobb. Han kommer jobba 8-5 tror jag. Jag tror det var det han sa. Så jag kommer vara ensam hemma mellan 8 och 5. Så nu och framåt så kommer det vara lite tystare i bakgrunden på mina vloggar. Det kommer inte vara någon som sitter och skriker bakgrunden. Men jag är så himla glad för Sebbes skull, för att han har verkligen fått ett jobb nu som han verkligen vill ha. Som han tycker är kul och intressant och som han liksom har varit jättetaggad på att börja. Och jag är jätteglad för hans skull. Så verkligen jättekul. Men det kommer kännas lite konstigt, för att vi har ju varit hemma tillsammans i typ 9 månader nu. Så det kommer kännas lite konstigt att vara helt ensam här hemma. Men idag så tänkte jag att jag ska börja på renoveringen av balkongen. Jag har ju bestämt mig för att jag ska bygga den här odlingslådan som jag sa. Så jag ska småbörja på det idag. Det kommer absolut inte bli hela balkongen. Men jag tänker att jag tar så här små delar. Och idag ska jag ta bort pluggar, ska spackla och eventuellt måla om jag hinner med det. Jag tänkte att jag kan ju visa er väggen. Det är denna här. Som ni ser, det är massa hål och massa pluggar. Här är ganska mycket så här skit på väggen också. Här är vad jag kommer att använda. Jag tänkte prova med kniv för att få ut pluggarna. Spacklet kommer att använda denna. Och sen en sån här för att slipa ner. Alltså jag har stött på ett litet problem. Alltså de här pluggarna är så jävla tjocka. Så alltså det är riktigt stora hål i väggen. Alltså som ni kan se här. Det är jättehål. Det här går ju typ inte att spackla igen. Det kommer ju bara typ ramla inåt. Jag tror inte att jag kan ta ut de här. För ja, men som ni ser, det är, det blir helt förstört. Alltså det hade ju typ behövts sättas upp nya gipsskivor. Alltså jag vet inte riktigt om det blir bra där de stora hålen var, för att alltså jag fick lägga in jättemycket spacklar. Och det är ju inte det bästa. Jag är lite rädd att det typ så här ska släppa. Men jag ska låta det torka och se hur det blir. Om det blir bra när det har torkat, så kanske jag eventuellt kan ta ut de andra pluggarna också. Men jag är lite osäker. Alltså det blir så himla stora hål. Så ja, jag är osäker på om det blir bra om jag tar ut dem. För att det ser inte bra ut. Hela jävla väggen är ju helt sönder. Och alltså hela den väggen blir ju typ obrukbar också. Precis därför att man, alltså efter jag har spacklat, alltså det går ju typ inte att typ spika upp någonting där eller något sånt sen. För att det är stora jävla hål i hela gipsväggen liksom. Så ja, det finns ju typ så här filler som man kan använda till det här ändamålet. Men alltså, jag vill inte köpa några grejer. Jag tyckte att jag skulle fixa det här med saker som jag redan har hemma. Som spacklet och sånt har vi redan sen vi fixade i vår förra lägenhet innan vi flyttade ut därifrån. Då tog vi ju bort alla pluggar som vi satt upp och spacklade igen och sånt här. Och sen så har vi ju även färg kvar. Och vi målade ju om de väggarna där vi hade, ja men, satt pluggar och fått spackla och sånt, där målade vi ju över.
återställa lägenheten innan vi flyttade. Det behöver man tydligen inte göra här. Så jag har ju kvar de grejerna och jag vill ju att jag skulle använda dem. Jag vill liksom inte köpa några nya saker. Jag vill gärna att det ska funka med det som jag redan har. Dance for me, easy tiger, easy, let your head down. Come closer, let me see all your million faces. Under tiden som spacklet håller på att torka så måste jag verkligen ta tag i lite städning i köket. Alltså här ser ut som ett bombnedslag. Här har vi förra, då kör vi igång. Jag behöver äta lunch. Magen skriker efter mat. Jag har lite rester. Jag har 3 såna här kinesiska pannkakor. Så jag ska bara mikra dem lite. Och jag mikrar dem med lite vatten. Så att de mjuknas upp lite. Sen har jag kvar av kålsalladen. Och av den här picklade gurkan, rädisorna och chilin. Och såklart den marinerade svampen. Där är inte jättemycket kvar. Men det räcker till mig. Alltså det här var så gott. En av de godaste sakerna jag har ätit i hela mitt liv. Om ni har missat videon där jag gjorde det här så får ni kolla på den. There's nothing left to argue, it's over. Someone cheated. How? Duncan Kane. Jag var faktiskt ute och kände på spacklet. Det är inte torrt, men det har inte gått så lång tid. Men jag kommer att behöva spackla en gång till. Så jag ska bara om några timmar bara ta sandpappret över och liksom slipa till det lite. Och sen ska jag spackla en gång till. Så jag kommer inte kunna måla idag. Och sen så kom jag även på att jag har ingen roller. Jag trodde jag hade det. Men det har jag inte, så det behöver jag köpa också. Det blir lite svårt att få upp färgen på väggarna utan en roller. Men jag kommer i alla fall få förarbetet gjort. Alltså jag börjar bli lite stressad för att jag vill ju hinna bygga de här odlingslådorna. Eller lådan. Men alltså jag har typ ingen tid. För det är jättemycket som händer nu i april. Både jag och Sebbe fyller år och sånt här. Så det är typ fullspäckat schema. Och jag vill gärna bli färdig med dem så snabbt som möjligt. För att jag behöver plantera ut några av mina plantor. Det är lite tidigt än nu för att det är fortfarande lite kallt. Men jag tror nog om typ 2 veckor så funkar det bra. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra när jag ska köpa virke till heller. För att jag vet inte helt om... Alltså om det får plats i bilen. Jag är jättetrött. Alltså jag har sovit jättedåligt i natt. För att jag har vaknat hela tiden. För att Sebbe har vaknat hela tiden. Och så har han kollat klockan på mobilen. För att han tror att han ska försova sig. Och jag har hela tiden så här vaknat till och bara. Oh shit, har han försovit sig. Och så har klockan liksom varit så här typ. Klockan 1, klockan 2, klockan 3, klockan 3. Och sen så gick jag ju upp när han gick upp. Så jag är lite trött idag, men jag har tänkt att i fortsättningen så ska jag gå upp när han går till jobbet. Det är ju de här zucchiniplantorna som jag gärna vill kunna plantera ut snart. Jag planterade dem lite tidigt kanske. Så de har ju hunnit bli väldigt, väldigt stora. Sen så läste jag även på om så här zucchiniplantor och då stod det att 2 plantor räcker gott och väl till en familj och kan producera
zucchinis som räcker gott och väl för en hel familj. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plantor. Så om det kommer zucchinis på de här så kommer vi äta zucchini hela sommaren. Nästa år ska jag inte plantera så många. Jag tänkte att jag bara skulle skriva upp lite vad jag tänkte att jag skulle bjuda på när jag ska ha kalas. Jag tänkte att vi ska bjuda på bullar och lite olika pålägg. För först tänkte jag bara så här typ kakor. Men alltså man kommer vara ganska hungrig vid den tiden. Så jag tänker då vill man inte bara äta kakor. Alltså det är väl första gången jag så här har ett kalas själv. För att jag har ju tänkt. Alltså först så bodde vi ju i Ljungby och bodde i en jätteliten etta. Så då kunde jag ju liksom så här inte bjuda in alltså min familj. För vi får inte plats liksom. Och sen när vi flyttade till Helsingborg. Och vi faktiskt liksom bodde närmare. Och större. Så var det ju hela corona grejen. Och då kunde man ju liksom inte träffas. Så exempelvis min mormor och morfar har ju aldrig varit hemma hos mig och Sebbe liksom. I år så ska jag faktiskt ha ett riktigt kalas. Sen så tänkte jag att jag skulle baka hallongrottor. Jag tycker det är kul att baka. Och sen typ kolasnittar för att det är jätteenkelt att göra. Kanske något annat. Schackrutor. För att jag har typ en hel dag på mig också att baka. Så att jag hinner ändå baka ganska mycket. Sen så vet jag inte riktigt. Jag tänkte om jag kanske ska göra kladdkaka. Jag vill gärna baka någonting som jag så här kan baka kanske 1-2 dagar innan. I alla fall en dag innan. För att jag orkar inte stå och baka dagen de kommer liksom. Så gärna någonting jag kan baka dagen innan. Och som liksom funkar att ha i kylskåpet. Och kladdkaka blir ju bara godare om det i kylskåpet. Så jag tänker kanske kladdkaka, men att jag gör någon kladdkaka. Jag såg något recept på typ Toblerone kladdkaka, så det kanske jag vill göra. Jag var lite inne på att jag skulle baka morotskaka, men jag tror inte det blir så bra om det står. Blir inte det ganska torrt? Så jag är väldigt mycket inne på den där Toblerone kladdkakan, men jag vet inte. Den godaste kladdkakan är ju pepparkakskladdkaka, men det kanske är lite konstigt att servera det i april. Det ser faktiskt väldigt bra ut där ute. Det var några typ så här lite insjunkna hål från första spacklingen. Men inte allt för mycket. Och nu har jag gått över med ett annat lager. Och jag tror det blir skitbra efter detta. Så jag kanske till och med hinner börja måla idag. Klockan är 15.05. Jag tänkte först om jag typ skulle cykla till Biltema och handla. Men jag tror nog att jag tar bilen. När Sebbe har kommit hem från jobbet efter vi har ätit. Så tror jag att jag kör till Biltema och köper en roller i sådana fall. Jag drar mig så mycket från att cykla för alltså det är så kallt. Och det blir dubbelt så kallt när man cyklar och det blåser. Så jag vill verkligen inte. Hade det varit sommar och varmt ute eller om det hade varit typ 10 grader varmare så hade jag absolut cyklat. Men inte idag. Jag tror nog att jag faktiskt kommer kunna måla idag. Det går mycket bättre för mig med väggen där ute än vad jag trodde att det skulle göra från början. Ättikan är nästan slut. Jag har ju ättika i en sån här flaska i badrummet. För att jag använder det som sköljmedel. Vi köpte ättika igår. Nej, förrgår när vi var handla. Så jag ska bara fylla på den. Vet ni vad det bästa är med att jag är hemma själv? Det är att när jag ska redigera kommer jag kunna sitta i den här assköna stolen och bara
Alltså jag kan inte beskriva hur skön den här stolen är. Alltså den stolen jag har, den är inte jätte bekväm. Och den är inte ergonomisk för 5 öre. Men den här stolen är så skön. Och den kommer vara min 8 timmar om dagen, 5 dagar i veckan. Living the life. Jag tänkte ett tag här på den här väggen att jag skulle typ bygga någonting där jag typ kan hänga krukor. Eftersom solen är ganska hög. Och den kommer att bli högre under sommaren. Så kan ni se att solen når liksom bara på den här ytan. Så att jag tror inte direkt det kommer att vara lönt att försöka sätta något sånt där. Utan jag får hålla min odling på den här nivån. Där solen liksom når in. Så det blir ju den här odlingslådan här. Som kommer bli lite mindre än vad jag tänkte. Den kommer bli 1,60 eller lite. Kanske 1,66 eller något sånt. Det kommer till lite material på sidorna. Som då kommer stå här. Sen har jag ju dessa. De kommer stå här hela vägen så som de gör. Och sen ska jag ju bygga en odlingslåda här också. Men som ni ser här också, solen når liksom bara dit där. Så det är inte så stor mening med att sätta saker här på höjden här uppe. Alltså fönstren är så skitiga. Och det är så synd för att man, alltså det är så skitigt just nu så man typ ser knappt ens ut. Man ser bara skiten. Men jag vet inte hur jag ska kunna putsa de här. Alltså det var någon som skrev till mig typ så här att man kunde plocka ner dem. Det kan man inte göra. Och det går liksom inte att komma åt. Jag vet att det finns såna här som är typ magnetiska som man kan sätta på baksidan och framsidan. Alltså jag kan typ inte hitta något sånt på någon seriös sida. Så jag bara så här hoppas på att det typ ska regna som fan en dag. Så att det försvinner. För att jag vet inte hur jag ska putsa fönsterna. Men jag tror att här kommer bli alltså jättemysigt i sommar. Tänk att det så här bara växer massa gröna saker överallt. Upp i taket liksom. Och sen så har jag ju, det här är en ros. Den här. Jag fick den här förra året av mina föräldrar. Den blir angripen av skadedjur. Så att jag fick klippa ner den helt totalt. Och den såg helt död ut. Så jag tänkte alltså den kommer inte överleva. Sen klippte jag ner den. Sen har den faktiskt växt under vintern. Och den så här blommade typ mitt i februari. Nu har den faktiskt växt till sig riktigt mycket. Så den börjar bli jättestor. Jag behöver nog till och med klippa till den lite kanske. Men den så här hänger över lite. Och så har den vita rosor. Den här pelargonien har jag fått av min farmor och farfar. Jag hade behövt klippa av den lite så här. Den ser inte så jättefin ut. Men den tänker jag att jag ska sätta i någon annan kruka sen. Jag behöver bara ha den här på lite högre. Jag tror jag ska flytta den direkt nu. Lite högre upp. För att pelargonior är giftiga. För katter. Men jag tänker om jag kanske får upp en hylla här eller någonting någon gång. Så kan ju den stå där. Sen här har jag ju vatten i denna. Och den behöver stå lite undangömd för från Selma. Typ att den så här sitter fast mellan 2 krukor. För att hon gillar att välta den och ta ut allt vatten. Men i år så kommer det liksom bara vara här. Det blir något sådant här färdigt. Och sen då, som jag har sagt, nästa år så tar vi oss an den här lilla delen. Jag sa att det är det jag. Det var ju sån rabatt nu också. Mm, jag ska köpa 2 månader av mat. Nu ska vi köra till Biltema. Maxi och Systemet. Ja, det också. För jag ska ha bir! Bira, bira, bira. Bass, bass, bass.
vet inte om jag ska ha en liten eller en stor. Det går typ snabbare med den stora, men den här är lättare att hantera. Jag tror denna blir bäst. Jag har bytt om till målarkläder. Jag håller på att försöka maskera golvet, men jag har ingen maskeringstejp. Och tejpet jag använder vill inte riktigt fastna. Som ni kan se här, det lyfter i kanterna. Och så har jag tagit fram färgen, det är färg från Rusta. Äggkäll är det. Har en liten pensel. Ganska stor spänd pensel. Och rollon. Satt en påse så att jag kan använda den här plastgrejen mer än en gång. Stämma. Håll inte på med den. Ska du byta färger då? Only better if you set it free. Alltså det blev så mycket bättre nu när jag fick målat. Jag kommer bara måla ett lager. För det är ute på balkongen, så det är inte så noga. Jag ville mest bara få bort alla hålen. Och pluggarna så att hela väggen liksom är vit. Sen kommer det liksom växa upp zucchinis och gurka liksom. På den väggen. Eller framför väggen. Så man kommer inte se den så himla noga. Och det var den väggen som det liksom var värst på. De andra väggarna ser ändå helt okej ut. Där är inte lika mycket hål och smuts. Så jag är nöjd med dagens insats i alla fall. Nu ska jag ta av mig sminket. Och göra mig i ordning för lite en chill kväll. Vet ni vad jag ska göra nu? Nu ska jag slå upp mig ett kallt glas med Pepsi Max. Jag hoppas jag får hem de här sovmössorna som jag har beställt snart. För att jag nu ska jag bara kamma håret lite. Jag alltså jag har inget bra sätt att ha mitt hår när jag sover. För innan när mitt hår var längre så kunde jag liksom slänga upp det i en liten tofs på huvudet som liksom inte var som satt löst. Och det funkar bra. Men det kan ju inte nu när håret är så här kort. Och min lugg har precis blivit alltså typ tillräckligt lång för att den ska stanna. Alltså om jag sätter upp håret så här så stannar den i min tofs. Alltså mitt hår växer jättesnabbt. Jag tar ju bilder varje månad. Och det går jättesnabbt. Men alltså min lugg, det känns inte som att den växer. Så det känns som att så här permanent, det här håret här framme, det är någon stopp på tillväxt där. Alltså det är så jobbigt att låta en lugg växa ut. Ska aldrig klippa luggen. Och det ser så konstigt ut också nu, för nu är den typ här. Och det bara så här hänger två tjocka grejer på sidorna. Och så här jätte
dumt ut oavsett hur jag än gör. Jag måste smörja in mina läppar. Jag använder alltid den här. Har gjort i flera år. Tycker den funkar skitbra till läpparna. Nu ska jag gå och fylla i min bullet journal. Jag är så nöjd med min mood tracker denna månaden. Jag tyckte den blev jättesöt. Och samma sak med den här lilla humlan. Är det någon av er som har tips på öronproppar? Just nu så använder jag bara såna här vanliga gula skitolja. De stänger typ inte ute något ljud. Och de ramlar ut lätt ur öronen och sånt här. Och de är ganska obekväma. Men alltså jag måste typ använda öronproppar. För att jag har en sambo som snackar väldigt mycket. Och sen vaknar jag jättelätt av alla ljud. Sen så har jag min sån här sovmask. Alltså det är så obekvämt när man sover. Att ha öronproppar och den här. Men alltså jag kan typ inte sova annars. Jag har funderat lite på såna här typ noise cancelling hörlurar eller någonting. Men jag, alltså jag kan inte ha såna här som liksom går över så här. För att jag sover alltid på sidan och då är de i vägen. Och jag kan inte sova bara på ryggen. Alltså då kommer jag inte sova överhuvudtaget. Så jag måste kunna liksom så här ligga på sidan. Så det måste typ vara såna här som man stoppar in i örat. Det är många krav. Men jag ska försöka sova nu. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hej då.